Jag kommer försöka göra det här lite mer praktiskt och konkret. Jag har inte valt att liksom ta er igenom en krisplan för en patient, utan mer prata lite grann om hur man, ja, lite som Barbara pratade om där med att hitta ett narrativ för krisplanen, hur man presenterar hur vi jobbar med det här, och sen lite exempel på som kan stå under de olika rubrikerna i krisplanen. Och jag ska säga något om, först om hur vi använder den där jag arbetar. Jag har min vårdenhetschef och biträdande från avdelning M77 sitter här. Där används krisplanen ofta, dels i samband med utskrivning förstås. Vi kan också använda krisplanen inför en permission. Och ibland när patienterna skrivs in använder man den krisplanen som finns sedan förra vårdtillfället eller som är gjord i öppenvården för att få en så bra inskrivning som möjligt. Och i öppenvården då, det som vi kallar personlighetsprogrammet, så är det faktiskt ett av de första steget i behandlingen. Vi gör krisplanen innan vi gör vårdplanen. Och som Barbara påpekar, det är ju ett levande dokument. Det behöver uppdateras efterhand utifrån att situationen förändras eller att man har lärt sig att vissa delar av den här krisplanen var typ kassa. De kan vi stryka, men den här var användbart. Det kan vi liksom flytta upp. Och faktiskt när man avslutar behandlingen, säger att man har gått i 12 månaders behandling för borderline personlighetssyndrom hos oss, då är tanken att de allra flesta patienterna lämnar psykiatrin helt och hållet. Och då har de, som ett av sina viktigaste dokument så att säga, så har de en superkrisplan som är liksom en krisplan för när jag lämnar psykiatrin. Där det ska ingå förstås, hur gör jag för att ta kontakt igen om jag skulle behöva, men vad finns det mer jag kan göra innan jag tar kontakt med personlighetsprogrammet eller jouren då. En annan viktig sak är att krisplanen hos oss görs av alla personalkategorier. Det är alltså inte överläkaren som ska göra krisplan eller så. Och att alla också kan gå in och uppdatera den och lägga till saker och dra ifrån. Och en sak som jag personligen brukar slarva med, men som jag säger till andra att de måste tänka på, det är att alltid skriva ut en kopia till patienten och också fråga, ska du ha 3x så du kan ge till din mamma som vi har pratat om, eller din syster, hon är ju med i krisplanen. Några gånger har vi bjudit in närstående som att nu ska vi presentera en krisplan. Det är viktigt att ni är med på den för att ni finns med där under några av stegen. Det är väldigt kul. Det är som en presentation tillsammans med patienten. Okej, okay, så syftet. Barbara Stanley har ju pratat nu om krisplan som suicidprevention. Jag kommer bredda det lite. Och det handlar förstås primärt om att minska suicidrisk, men det kan ju också vara andra farliga beteenden. Ett syfte som är som en spin-off-grej, det är att det ökar känslan av agentskap. Alltså kunna påverka sin egen situation, påverka sitt mående, påverka sitt beteende. Och att få fler strategier för att hantera svåra problem eller väldigt svåra känslor. Och förstås då att göra det lättare för andra att vara med att hantera en kris. Vårdpersonal och närstående. Så jag har ju rippat det mesta här från Barbara Stanley, men jag skäms inte för det. Krisplanen behöver ju vara relevant för patienten, annars kommer den inte användas. Den behöver också vara liksom specifik. Den ska skrivas med patientens egna ord. Och då ska man ju tänka på att den här ska alltså gå att använda när man mår som sämst, när man är som mest desperat, så den får inte vara för komplicerad. När man har jättestark ångest eller om man är vansinnigt, vansinnigt arg, så arg så att det, tanken är att om jag inte skadar mig själv nu till exempel, då kommer något annat ännu värre att hända. Och krisplanen är ju lite, man får på något sätt träna på användaren. Att använda krisplanen i så här lite halvknepiga lägen kan göra att chansen ökar att man har verklig nytta av den när det är riktigt, riktigt farligt. Och se det här med krishantering som en slags färdighet. Faktiskt ska man säga att ta fram sin krisplan i ett svårt läge är ju första steget i att försöka upprätthålla problemlösningsförmågan när jättesvåra känslor eller en svår situation har gjort att liksom problemlösningsförmågan är på väg att bli utslagen. Och som jag sa, det här ska ju uppdateras utifrån det som patienten har lärt sig om hur den här krisplanen funkar och delar med oss som vårdpersonal. Det är också ett ganska kul och givande sätt att liksom öka den gemensamma kunskapen om hur patienten fungerar i olika situationer.
Och det måste ske i samarbete, kollaborativt. Så som i de här citaten av patienter, att det, så att säga, det här är någonting som det är viktigt att det känns som att vi gör det tillsammans. Ja, och det här är ju formatet som Barbara gick igenom med oss, fast på svenska då, för en safety plan. Och det ser ju lite annorlunda ut i Take Care-mallen krisplan. Så då tänkte jag skifta över till den. Och där ser rubriken ut så här. Risksituationer, ja men det är ju samma. Sen har man valt att dela upp det i tidiga varningstecken och strategier då vid tidiga varningstecken. Och sen tecken på allvarlig försämring och strategi vid allvarlig försämring. Sen finns en specifik rubrik som är strategier för att undvika tvångsåtgärder. Den kanske inte är aktuell för alla patienter, men det finns ju de som antingen har erfarenhet av vårdintyg eller fastspänning eller tvångsmedicinering. Sen finns det också de som har föreställningar om att det finns risk för tvångsåtgärder. Om man säger fel sak, om man berättar till exempel att man har försökt skada sig eller försökt ta sitt liv eller att man har sådana tankar. Så det är inte så dumt att den finns med. Det är en sån grej som jag som kliniker kan glömma liksom och komma ihåg ibland. Att folk kan alla ha möjliga föreställningar om vad som händer om man kommer till jouren första gången och säger att man har suttit med en näve tabletter i handen och haft väldigt mörka tankar. Rubriken patientens önskemål och rubriken rekommendationer. Så nu kommer vi in lite på det här med att sälja in idén med en krisplan. Ja, det är liksom att skapa en slags rational för hur är det här relevant för dig. Och då som ni ser den här lilla figuren, pilen, är ju igen snudd från Barbara. Och min erfarenhet är att de allra flesta patienter, till och med de som har haft en väldigt långvarig, ska vi säga, så här, ganska stabil suicidalitet, kan ju känna igen att den ökar i vissa lägen. Att det är som, man är så närmast att göra någonting i vissa situationer. Ibland så kan det vara väldigt tydligt att det handlar om när det är konflikter eller om det är vissa... Ja, känslor av misslyckanden, för andra så kan det vara lite svårare att riktigt få fatt i det. Men de flesta är överens om att i alla fall inte, jag ligger inte på den här risken hela tiden. Och sen hitta ett nyligt, helst så färskt som möjligt, tillfälle när man var i en sån situation där man hade antingen försökt att ta sitt liv eller var nära att göra det. Och ha det som modell för att börja identifiera de här olika rubrikerna då till krisplanen. Men för att det ska vara relevant och för att det arbetet blir liksom i samarbete, då måste ju patienten ändå tycka att jo, kanske att om jag hade liksom, jag har ju en del grejer som ibland funkar, men om vi gör det här tillsammans och jag skriver ner i en konkret lista så kanske det skulle kunna hjälpa mig att klara lite mer eller kunna bryta det här lite snabbare. Och en grej som många kan uppskatta, det är också idén att jo, men jag har ju märkt att det kan vara svårt för andra att hjälpa mig när jag är i de här lägena. Och det är klart, om en krisplan kan hjälpa dem och hjälpa mig bättre, det skulle ju vara väldigt värdefullt. Så de fattar vad det är som händer och vad de kan göra. För när jag mår så här dåligt, då är det ganska svårt att förklara det. Och sen är det superviktigt, tror jag, att patienten är med på att den här krisplanen är liksom patienten som på något ska vara huvudägare för. Att det är liksom, krisplanen är också deras ansvar. Det kommer inte bli någon bra krisplan om patienten inte är engagerad. Då får man backa tillbaka och diskutera, är du motiverad för en krisplan eller ska vi tänka på något annat sätt? Risksituationer då? Situationen är självskada eller suicidhandlingar eller i alla fall en ökad suicidalitet har uppstått tidigare. Och jag skulle säga i Stanleys exempel här så var det ju en A4. Det är väldigt kortfattat. Krisplanen i Take Care, den ger utrymme att skriva hur länge som helst eller hur långt som helst faktiskt. Men man ska nog tänka att den ska vara så kort som möjligt och specifik. Inte långa, långa stycken. Jag har själv gjort några sådana ibland när jag upptäcker att jag bara lägger till mer och mer och sen så måste jag gå in och förkorta. Och patienterna kan också gå igång. De vill få med så mycket som möjligt. Så då får man hjälpas åt att tänka, du ska kunna läsa det här när du inte mår så bra. Andra ska kunna läsa det här och förstå ganska lätt och enkelt hur de kan hjälpa till.
Och det kan ju som sagt gälla även andra destruktiva beteenden, drogmissbruk eller ja, hetsätning eller destruktivt sex, sånt som är skadligt. Så egentligen en vanlig ingångsfråga. Kan vi, om vi tittar på den senaste gången som du hamnade på medicinakuten och hade tagit en överdos av fluoxetin. Kan du berätta lite om vad som hände den dagen? Och igen, inte så mycket, inte fokus på hur, eller inte så mycket fokus på varför, utan mer om omständigheterna. Vad var situationen? Vad var det du tänkte? Och vi är ju särskilt intresserade av faktiskt, vad gjorde du innan? De saker du gjorde för att försöka må bättre. Fanns det sådana saker? Och vanliga saker som patienterna kan komma upp med, det kan ju dels vara då såna här inre grejer, alltså att jag hade en helt outhärdlig ångest, det bara susade i huvudet och jag hade ingen aning om varför. Det är då det är som svårast, för då har jag ingenting jag kan göra när jag inte förstår varför. Det kan också vara väldigt konkreta saker som att, jo men det var uppehåll i skolan och min DBT samtidigt. Ja, nej men när jag tänker tillbaks, nu senast var det ju när mina föräldrar var bortresta och min pojkvän var på läger samtidigt. Och så var det gången innan också faktiskt. Det var ju då den där veckan. Eller för mig är det när jag är som mest arg på min mamma. När jag är så arg så jag har blockat henne på Facebook och Instagram och på min telefon. Då är det risk att det händer någonting galet. Och för någon kan det vara, men jag har tagit ett återfall. När jag dricker är det okej, men när jag håller på liksom, när alkoholen är på väg ur kroppen, då det är då jag på väldigt mörka tankar eller det, de situationer där det har hänt saker. I samband med väldigt svåra gräl. Någon patient beskrev att, som gick in borderline-behandling för ganska länge sedan och så hade vi något återbesök, beskrev att hon hade haft så att säga ett återfall. Det var ett gräl, väldigt våldsamt och så var det, hon begärde att de skulle stanna bilen och under en kort sekund så uppstod den här känslan av att nu bryr jag mig inte om jag lever eller dör. Och en risk för ett riskbeteende. Men hon lyckades hålla in sig själv. För några kan det vara när det är mycket krav från omgivningen och man känner att man kommer att misslyckas. Jag tror säkert ni kan känna igen det här som såna här risksituationer. All right. Så det är situationer. Och de, till del är de ju på ett sätt som varningstecken i sig. Men vad kan det vara mer som är liksom varningstecken? Och jag tycker att det kan vara intressant att prata om varningstecken patienten själv kan lägga märke till, men också vad andra kan märka och vad vi i vården kan tänka på. För vi är ju inte tankeläsare, så jag är intresserad av hur kan jag märka om du är på väg att försämras? Jag är inte så jävla vass alltid, jag behöver lite hjälp att förstå. Och för patienten kan det vara att vara vaksam på sig själv. Ja, jo men om jag har sovit mindre än vanligt, flera dagar på raken. Eller när mina matstörda tankar ökar. När jag märker att jag slutar svara i telefon eller undviker att svara i telefon. När jag blir väldigt upptagen att tänka på min hund som dog förra året. Nej, när jag märker att jag dricker alkohol igen eller dricker mer alkohol. Om jag börjar shoppa ganska okontrollerat. När jag sjukskriver mig fast jag egentligen inte är sjuk. Det är en ganska konkret grej, då är det något på gång. Eller när jag bara är väldigt rastlös och bara vankar av och andar hemma. Tidiga varningstecken till att man mår sämre. Okej, så om man skulle fråga andra när du är i det här läget. Vad skulle de kunna se så där lite utifrån? Som dina vänner eller din familj. Ja, men jag blir tystare. Jag blir lite mer grälsjuk och irritabel kanske. Ja, att jag är lite svårare att nå per telefon. Att jag drar mig undan. Att jag inte vill bli kramad längre. Okej, vi här på personlighetsprogrammet, hur skulle vi kunna märka att du är på väg att försämras? Ja, om jag lämnar återbud till besök, det gör jag normalt inte om det inte är riktigt illa. Eller om jag, tvärtom, om jag kommer men att jag är ganska så här, nej det är okej och är lite ovillig kanske att prata om hur jag egentligen mår. Prata mer på gruppterapin, att jag pratar mest om de andra patienterna, inte säger så mycket om mig själv. Eller på avdelningen, ja när jag är mycket på mitt rum. Om ni inte ser mig, då kan det vara så att det är något på gång. Och nu, istället för att prata om strategier vid då tidiga varningstecken, så hoppar jag rakt in på allvarliga tecken till försämring då.
Och då får man ju skärpa lite grann när man märker att det är riktigt illa. Så att du faktiskt håller på att bli mer och mer upptagen av det här med självmordstankar. Eller att du blir mer suicidal. Och som ni ser här, samma uppdelning där. Vad kan andra märka och vad kan vi i vården märka? Ja, det kan ju vara till exempel att man börjar självskada. Någonting man inte har gjort på ganska länge kanske. Eller börja googla metoder eller fantisera om hur det blir på begravningen. Eller om jag känner mig hopplös och tom en hel dag. Om jag börjar skriva mina Facebook-uppdateringar och har i åtanke att jag kanske snart kommer vara död. Eller att jag inte längre känner mig rädd för mina självmordstankar. Att jag tvärtom, att jag känner mig lite lättad när jag tänker på det. Eller när jag faktiskt gör konkreta planer. Okej, hur kan andra märka det här då? Ja, att jag helt slutar svara telefon eller att jag blir väldigt undvikande om någon frågar hur jag mår. Eller om jag ringer min mamma och frågar om hon kan vara hundvakt. Det kan vara för att jag planerar att göra en intox och tänker att ja, hunden ska inte bli övergiven i alla fall. Fast det kan ju också vara för att jag ska resa bort eller träffa en kompis. Och här på personlighetsprogrammet då? Jo, om jag inte dyker upp på ett besök. Jag uteblir utan återbud. Det skulle jag aldrig göra för i vanliga fall. För det kostar ju 350 spänn att missa ett besök. Så det skulle aldrig hända. Eller om man är på avdelningen. Att jag säger att jag inte vill komma ut och äta på avdelningen. Då är det nog någonting på gång. Då kan det vara så att jag är ganska upptagen med att bara försöka låta bli. Och typ försöka strypa mig själv eller dunka huvudet i väggen. Okej. Okay. Det här med strategier, vad ska man göra? Vi har de här risksituationerna, vi har varningstecknen på en liten eskalerande skala. Då blir det viktigt att inte missa då patientens faktiskt fungerande färdigheter och alla har någonting, oftast flera. Det handlar mer om att de i vissa lägen kommer till en punkt där det slutar fungera eller inte räcker. Och där kan man behöva hjälpas åt att hitta nya strategier. Men jag skulle säga att en bra krisplan innehåller mest sådana som patienten har använt ofta och som de är liksom vana vid. Och ibland nästan behöver krisplanen för att påminna att de finns. Så då blir det att inventera. Vilka olika sätt har du för att dämpa ångest eller för att skydda dig när du får sådana impulser? Eller hur brukar du annars göra om du behöver be om hjälp? Och försöka lista dem då utifrån tanken. Så här, vad kan du göra helt på egen hand utan att vara beroende av andra? När kan du behöva andras hjälp? Och när du behöver vår hjälp ska vi titta på sådana strategier också. Och en viktig sak tänker jag också det är att behöva diskutera med patienten. Det kan ju vara att patienten kan faktiskt behöva ha någonting i krisplanen om hur patienten hjälper andra att hjälpa honom eller henne. Det kan vara sådana saker som att, jo men om min psykolog frågar om det är kris och jag har suicidtankar, ja då ska jag inte ljuga för att hålla fasaden. Då är mitt jobb att säga ja. Annars blir det svårt för min psykolog att hjälpa mig. Eller om min pappa, vi har pratat om att det inte är så bra och han följer krisplanen och säger att nu ska du komma hem till oss och äta lunch och sen mellanmål och sen middag och sen ska vi titta på spåret. För det står i krisplanen. Då ska inte jag säga, nej det behövs nog inte. Sen kan det också vara att andra kan behöva hjälpa patienten och hjälpa sig själv. Så till exempel om jag ringer dig, min kompis, och berättar att det är svinjobbigt och jag vet inte vad jag ska göra med den här relationen. Jag tycker jättemycket om henne men vi grälar så mycket. Och jag fick bara lust att typ lämna landet. Påminn mig gärna om krisplanen. För jag kan ha svårt att tänka på det i det läget. Eller om jag behöver sällskap och du erbjuder det och jag tackar nej, påminn mig om att det står ju i krisplanen. Vi är överens om att göra det här. Man ska inte hålla på och tjafsa. Egna strategier. Och som Barbara pratade om så kan det vara både färdigheter som till exempel reglerar känsla och sånt där. Men det kan också vara liksom ren distraktion. Och igen, de ska vara konkreta och de ska också vara någorlunda lätta att initiera. Det blir väldigt knepigt om man är beroende av någonting som kräver att vet, en aktivitet där det finns olika öppettider. Det ska vara någonting som är nära till hands och är lätt att ta till. Och det är jättebra förstås att utgå från en situation där patienterna har hanterat någonting svårt och lyckades liksom bryta den här kurvan.
Så för någon patient, så för många patienter, de, när man sitter och pratar om det här, så i synnerhet när man gör det andra gången och håller på att revidera krisplanen, så här, jo, en grej var det tog en bra stund innan jag kom på att jag skulle ta fram krisplanen, så det är väl en åtgärd jag borde använda. Okej, hur kan vi öka chansen att det händer? Ja, jag borde kanske ha den på kylskåpet och ta en bild i telefonen. För nu, sist när jag kom på det så låg den i en låda, så det tog en stund innan jag hittade den. Och sen är det distraherande aktiviteter som passar patienten. Att spela spelet Fortnite eller se jättemycket på TV, Game of Thrones. Att ligga under ett tyngdtäcke och lyssna på ljudbok samtidigt. Att springa 5 kilometer, städa. Att ta vid behovsmedicin. Titta på bilder av mina barn. Ta ett varmt bad, ta en kall dusch. Ligga på en spikmatta. Ta Prepavan och bara sova och tänka att jag kommer vara längre ner på kurvan när jag vaknar. Jag tror det i alla fall. Eller om man är på en avdelningssituation då. Ja, men att gå till pysselrummet och lägga en pärlplatta. Kanske inte prata med någon till att börja med, men bara göra det. Eller söka upp personal och bara säga att ja, hej, jag försöker följa krisplanen. För någon patient kan det vara att lämna rummet och gå ut och stå utanför syrexpeditionen. Om man har svårt att riktigt säga jag mår jättedåligt, jag skulle behöva ett stödsamtal, så kan man i alla fall kliva ut. Strategier tillsammans med andra, det här med att söka stöd då. Så vad kan du göra tillsammans med andra när du har de här, när självmordstankar ökar eller du mår riktigt, riktigt dåligt och det är en risksituation? Och där blir det viktigt att det ska vara väldigt konkret, att det finns telefonnummer. Alla de viktiga telefonnumren på samma lapp, på samma papper. Och att tänka, har jag tänkt redan innan, vilken typ av stöd kan jag få av den här personen? Är det med distraktion eller är det att jag faktiskt pratar om hur jag mår? Så till exempel ringa och prata med min guddotter som är 8 år och prata om hennes hund. Ja, men hon blir alltid glad när jag ringer. Och det kan hjälpa mig att prata med någon som blir glad att jag finns. Eller ringa min syster och säga att det är kris på gång. Och vi är överens om att hon behöver inte fråga så mycket. Utan då kan hon säga så här, du får gärna komma över och sitta och kolla lite på TV hemma. Jag håller på och deklarerar, men det gör ingenting. Du kan sitta där och jag sitter och deklarerar. Fika med grannen och prata väder och vind. Men det gäller ju dagtid då. Chatta med Lisa och Bengt. Men de kan jag faktiskt prata om. De vet om min diagnos, men de kan jag säga att jag har självmordstankar och allt möjligt. För vi känner varandra på det sättet. Och det kan jag även göra kvällstid. Eller ringa min mamma och säga att det är kris och att hon ska kolla på krisplanen och gå igenom den steg för steg med mig. Spela Warhammer med någon i min klan. Så det här är ju bara exempel, mer för att visa att det kan vara ganska olika saker. Det är ju, som vi sa, det ska vara relevant för patienten och det ska gärna vara sånt som de har provat och som funkar oftast. Och sen då, när man behöver blanda in sjukvården, samma sak. Öppettider, telefonnummer är jätteviktigt. Jag har varit med om flera gånger när patienterna inte förstår det. De ringer till vår mottagning till exempel och tror att vi har öppet längre än vi har. Eller de ringer vi så här, 4:45 och tänker inte på, kan inte de veta att vi liksom slutar 4:30 eller att vi inte lyssnar av telefonen på det sättet då. Men det kan ju också gälla de här frivilliga organisationerna eller stödfunktionerna som Mind eller Tilias chatt och sådär. Så vad kan vi tänka tillsammans vid en sån här allvarlig kris? Och en sak som många patienter har sagt som är bra. Vi på personlighetsprogrammet har vi inte en behandlare som alltid är tillgänglig dagtid och svarar när patienterna ringer, utan om de ringer så försöker vi i alla fall komma tillbaks ganska snabbt med besked om när de kommer bli uppringda. En patient sa till mig för ganska länge sedan, innan vi hade fattat att det här var viktigt, att jag ringde vid 9 på morgonen och sen så vågade inte jag göra någonting annat än att sitta vid min telefon fram till 2 när du ringde. Min pappa ringde, min kompis ringde och jag bara, jag kan inte prata nu för de kanske ringer från personlighetsprogrammet. Så att det står att ja, men, någon från MBT-teamet kommer ringa dig cirka 14:00, kan betyda ganska mycket.
Eller sådana här saker som att om man patienten söker till jouren så kan det vara ganska bra att patienten och jouren vet om, för det står i krisplanen, att de kan vara ganska rädda, ambivalenta och kanske så här, typ ångra sig och gå från väntrummet, men att det är helt okej att komma tillbaks. Man blir liksom inte dömd som att man är knäpp eller galen eller instabil för det. En sak som det är bra för er att veta om mig är att jag hatar att be om hjälp. Att komma med hatten i hand liksom och träffa någon jävla mupp-teaterläkare som inte kan någonting om borderline och som typ frågar mig om jag har provat att andas i en fyrkant liksom. Så risken är att jag blir ganska ironisk, men det vet jag, det är inte bra. Då blir det bara bråk, så då kanske det blir att jag blir ganska kortfattad och tyst. Så det vore jättebra om den personen kunde säga att jag fattar att du är här för att du mår dåligt och att du har goda skäl att komma hit. Det skulle vara en stor hjälp. Tips till coachen. Apropå att man gör ju inte en krisplan just när patienten är som mest suicidal. Sånt här är svårt för patienten att tänka på live i kanske där väntrummet på en akutmottagning och sånt där. Det är väldigt hjälpsamt om patienten och vårdpersonalen har det nedskrivet i förväg. När det gäller strategier för att undvika tvångsåtgärder så skulle jag vilja säga att det är aktuellt för ganska många av dem som i alla fall har haft lite längre kontakt med psykiatrin. Även om man inte har haft erfarenhet av tvångsvård eller att det skulle ha varit jobbigt då. Men lite som jag sa alldeles nyss här. Om jag kommer till jouren då är det inte för att jag vill ha tips på att kanske ta 2 Propavan och en Lergigan och ringa till personlighetsprogrammet imorgon. Utan då är det för att det står i min krisplan att i undantagsfall kan jag faktiskt behöva tillfälligt bli inlagd som skydd, som suicidprevention. Så försök inte övertala mig att klara mig lite till. Då kan det bli att jag blir väldigt upprörd och då ökar risken att det blir såna här vårdintygssituationer. Vilket det ju ibland blir. En patient som söker frivilligt och så händer det någonting och det blir någon slags, ska vi säga, missförstånd och ett tjafs. Och så slutar det med att läkaren inte vågar släppa iväg patienten riktigt och patienten vill inte längre bli inlagd för allt gick åt pipan och så blir det ett vårdintyg. Eller jag är oftast väldigt ambivalent till att bli inlagd. Det kan hjälpa då om det blir så lite liksom kringsnack som möjligt om man fokuserar på det praktiska. Eller en grej som händer ibland att okej, man har bestämt att patienten vill bli inlagd. Vi tycker att patienten behöver bli inlagd som suicidprevention och stabilisering. Men så dyker det här upp med rökning och tillsynsgrad och sånt där. Ja, då är det ju käckt om det finns en indikation i krisplanen att när jag blir inlagd, har jag tagit det steget, då vill jag faktiskt vara där. Och då kan det vara helt tryggt och säkert att jag kan få gå och röka. Och det vore olyckligt att det blir en stor fight kring det. Och så igen, det blir konvertering till tvångsvård. För patienter som är inlagda, till exempel som har ett suicidalt beteende eller självskadebeteende. Och här har jag tagit faktiskt från en patient. Jag frågade henne innan den här föreläsningen, men jag fick ta några exempel från hennes krisplan. Om hur vi jobbade med självskada på avdelningen. Jo, om jag börjar dunka huvudet i väggen så får man hålla i mig lite försiktigt i skuldrorna och liksom putta mig lite lugnt från väggen och mot sängen. Mitt jobb det är att låta er göra det. Säg inte till mig, nu måste du lugna dig. Då blir jag bara mer upprörd, för jag kan inte. Prata istället med mig om att ni är där. Att ni vill hjälpa till och att vi ska hjälpas åt och lugna situationen. Påminn mig om att bakslag är okej, att det inte är kört för alltid, att det inte är ett misslyckande. Erbjud vid behovsmedicin, men ta hellre en rejäl dos än en sån där försiktig startdos som vissa föreslår. Om ni får tankar eller börjar fundera på om ni ska larma eller flytta mig till PIVA, säg det. Jag vill få en chans att påverka och faktiskt, det kan vara så pass skrämmande så att det gör att jag slutar. För det här tycker den här patienten, för henne blir en hjälp. Man kan ju tänka sig att det är lite hotfullt att man säger det. Liksom, ja, om du inte slutar nu, då kommer vi larma och flytta dig till PIVA. Men den här patienten tycker att det är hjälpsamt. Och vill inte heller att vi ska gå förbi den liksom beslutspunkten utan att informera henne. Då är vi inne på det här med egentligen önskemål. Hur vill jag bli hjälpt? Patientens önskemål är det förstås.
En grej som är återkommande. Jag vill gärna att folk har läst min krisplan. Och några patienter som inte har haft krisplan på det här sättet och sen får det, som är sådana som då och då kommer i kontakt med våran jour, beskriver att det är så otroligt belönande. Det känns så validerande att någon ens har tittat på krisplanen och refererar till den. Det är det här med att känna att man har ett samarbete. Så jag säger alltid till mina patienter, när du kommer till jouren eller ringer till jouren, så då kan du alltid börja med att säga namn och personnummer och säga att jag har en krisplan. Kan du ta upp den? Jag väntar gärna. Och om jag inte har den med mig till jouren, så skriv ut den och med den till bedömningssamtalet. Det är också för att jag ska kunna påminna mig om vad det faktiskt står där. Eller önskemål som gäller andra som nämns i krisplanen, närstående. Att när jag ringer och jag mår så här dåligt, då är min grundläggande känsla att jag är en belastning för andra, att jag är i vägen och att jag inte borde ringa. Så börja gärna med att säga bara att vad bra att du ringer. Och det är också viktigt att om man inte kan prata med mig, då är det väldigt viktigt att man säger det istället för att hålla på att tassa omkring det så det mest känns konstigt. Då är det bättre att säga att det går inte att prata nu för jag håller på att lägga barnen, men jag kan ringa dig klockan 21:45. Jag kan vänta i så fall. Sen har vi rubriken rekommendationer. Och där har jag lagt in det här med riskreduktion. Och det som man liksom egentligen inte gör i själva krisen, utan som man gör som ett förberedande arbete. Sådana saker som att inte ha alkohol hemma. Om man nu inte kan sluta med sömntabletter, att i alla fall som man använder ibland, att ha dem lite längre bort. Man vill ju helst inte att det ska vara en partner som har hand om mediciner och sånt där. Det är lite ofördelaktigt av andra skäl. Men att som en patient har den på vinden. Det tar minst en kvart att komma åt dem då, och det köper patienten lite tid att liksom passera den här pucken, att testa andra strategier. Att slänga rakblad. Barbara sa att kanske när det gäller borderline-patienter att en del kan vilja ha de här sakerna till hand som en slags snuttefilt, heter det på svenska, va? Jag hade någon som patient, men där blev det att den patienten satte en bild på några närstående på locket till den här plåtasken med rakbladen. Som en liten så här reminder. Jag är inte ensam, det finns människor. Jag vill inte att de ska fara illa av att jag skadar mig själv. Att slänga de här avskedsbreven som man skrev för 3 veckor sedan i samband med ett självmordsförsök. Ta bort kroken som jag monterade i taket, eller det där repet som jag har i garderoben. Ta bort numret till min langare. Kan vara en vettig grej om man har sådana problem. Eller ta bort bokmärken till sådana här pro-anorexibloggar eller suicidforum. Det finns en del utmaningar då med att använda krisplan på en mottagning eller en avdelning. Det ena är att patienterna inte alltid är så vana att ha den här, nu ska vi sitta tillsammans med den här krisplanen. Man kan ju ta en tom mall och sen så flytta stolen så man sitter bredvid varann, så det märks att nu är det något annat vi gör. Det här ska vi verkligen göra tillsammans. Det kan också vara att behandlaren, läkaren, är lite ovan att göra det här liksom samarbetande brainstormandet. En grej som jag ibland har varit lite ivrig på, det är att tänka eller tro att jag har bra strategi för patienten och glömmer bort och ordentligt undersöka vad de har som faktiskt funkar. Eller att komma ihåg att utvärdera krisplanen när den har liksom varit i användning. Om man inte gör det, då har man ju lite skjutit sig själv i sank i att påstå att det här är ett viktigt dokument. En annan grej kan vara ibland när man gör den första versionen av en krisplan, så att det viktar över att det är väldigt mycket saker som andra ska göra. De ska fixa det, de ska prata på rätt sätt och de ska komma springande. Men det kan lika gärna vara åt andra hållet, att det är mest saker som patienten gör, väldigt lite någon annan som finns som distraktion eller stöd. Det kan också vara lite svårt att få all personal att veta om att det finns en krisplan och vara intresserad av det. Det kan vara jouren som kanske är väldigt sällan inblandad i en viss patient. Eller nattpersonal som inte är med på ronder och sånt där på samma sätt. Eller har varit med på kursen om krisplan. En sak som är väldigt viktig är att all personal känner det här mandatet och ansvaret. Att uppdatera krisplanen eller att skapa en. Min erfarenhet är att
Både krisplaner och vårdplaner skrivs bättre av våra mentalskötare på M77 än av sådana som mig. De har lite mer tid, de känner patienten på ett annat sätt och de kan göra det här lite mindre forcerat. Och den sista grejen är förstås att patienten själv ska tro på den här krisplanen och vara intresserad av den och känna ett ansvar för den. Jag tänkte också avsluta med några sådana här citat om krisplan då. Och de är inte helt exakta, men det första kommer jag väl ihåg, för den patienten var på dåvarande M76, nu M77, och hade varit med om att göra krisplan för första gången och valde att skriva ett långt Facebook-inlägg om det i en stor Facebookgrupp för folk med psykisk ohälsa. Hon beskrev det som dels att krisplanen i sig var väldigt hjälpsam, men att det också var ett nytt sätt att jobba. Hon kände sig verkligen lyssnad på. Kommer du ihåg det? Jag skickade ett screenshot. Det var ju, man blev ganska stolt över avdelningen, eller hur? Också som ett, det här med delaktighet, vilket ju ligger i linje med personcentrerad vård som vi inför överallt nu. Någon patient har också beskrivit att det gör en väldigt stor skillnad att bli utskriven med riktigt krisplan. Att den första utskrivningen som känns faktiskt ganska trygg. Inte för att man vet att man kommer må bra, men man har liksom en plan B och en C som man faktiskt tror på. Någon patient som säger att ja, min krisplan funkar ju schysst och ända fram tills jag är på 10 av 10 ångest, då funkar ingenting. Fast i och för sig har andra kunnat använda min krisplan då, så den har ändå varit till en indirekt hjälp. Mitt mål är att försöka börja använda den lite tidigare när jag kommer upp till 10 av 10, men det är svårt. Och någon beskriver så här, ja, min första krisplan var typ 5 rader, känns mer som den var för avdelningens skull. Men den som jag gjorde sen på M77, det är det vettigaste dokumentet att dela min journal. Och det är en av de få sakerna, möjligen tillsammans med vårdplanen, som är skriven ur ett rent patientperspektiv, i liksom jag-form. Sen har jag ett tips, och det är att Fredrik Tysklind, som är psykolog och terapeut på Beroendecentrums MBT-team, och jag har snott lite från honom, han har skrivit en liten instruktion för hur man skriver krisplan, hur man pratar med patienten om det, och han har en sån här mall på patienten Tolvansson heter det, va? Och jag pratade med honom tidigare idag, och man kan mejla honom för att få den. Den är liksom inte utlagd centralt än, och hans e-mailadress är förnamn efternamn @sll.se. Och den är välskriven och lite mer kortfattad än hela min långa grej. Så fredrik.tysklind@sll.se. Tack.